Och där är de iväg. Vilken fart! Det är supersnabb. Ser ut som att vi har Fjolens Jamie Grönne från Dager som heter. Och sen är det tajt. Det är jättetajt. Det gäller det att ladda allt vad det gör om att göra en chans. Så att om jag köper en handteknik som tvåa, kan det vara Ludvig Kopp? Ja, det är det nog. Och sen är det Måns Berner. Strax därefter har vi Elijah Pöjtman. Och sen Ekdahl som är lagar. Men det ser ut som att det är rätt så tajt i kurvan. Men det ser ut som att vi har en stor utgivning som gör en grön och förlorar som har gått upp över här linjen. Ja, det är väldigt jämnt och fint. Snyggt, snyggt,